Fucking tap, you potted piece of shit! Sunken gold. Okay, are you ready to rumble? Never again. Never again. Okay, a piece of shit. Slider. The Overlord, du ska bränna ett och kunna i tampa och så. Och så värsta kan ner kanaler och så bara komma så. Jo, men jag ska gå på kanaler som är. The fuck, Nintendo! Slätta med shit. Jag ska bara inte Alltså släkta där och ställa att banan inte det. It's the I even mind. Alltså där du är där inte mer. You have that bara. Det är ju så douche där. Nintendo, han är chockad. Vad ska vi för släppa? Han sockar med huvudet. Jag tror han är ur spel. Nintendo sitter och spelar direkt alla banorna. Klart jag är fucka. Fucka. Alltså det var det är ju gott arbete, ja. Nintendo som partner arbetar. Hade Lee som är så spantigt direkt alla banorna. Nej, en person. En person. Alla. Det är så bräcka, en som är som just holding på en bana och han sa jag har bara släppt den. That's a nice map you got there. Så, ska jag bruka hända? Nej. Let's get ready to rumble! Okay, I'm a Mario! Shibuya så långt, Esbern. Det är rätt inte. Ja, men det är inte. Två mushroom man. Ja, jag vet inte om man tar Man kan inte dodga att man on shrooms dude. Ja. Fucking. Åh shit, ska det heta? Wow! Au! Tjena musik. They Hey, make dude. beautiful music. Jag bara tackar dig för det. Jag brukar det här touchpunktet. Oh! Jag tackar dig Levi för att lägga en mushroom och banan. Jag vill inte ge band för anfärdiga. Ja, men ta shot Esbern klarar han först för så... Jag är inte vunnit än! Don't give me high hopes. Checkpoint. Please let it be. Du too fast as shit. Gilla att det är hemma standard. Jag ska bara flytta bänken. La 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 la. Hello there, Champion. Oh shit, I did not see. Mushroom! I found! Mushroom. Ja, var det? And checkpoint. Oh, okay. Oh. You don't deserve. Put me to the checkpoint! To the checkpoint, please! Thank you, Peter. Vad kallar Levi Creator? Creator. Nu minns jag att jag är bump någon här badvärst. Ja, det är en bomba och så... Och det kan man köta! Totally worth it! Det var så stor just nu, det är inte svårt för checkpointen. Ja, seriously. Hur är det story? Du playar sure stor då. Ja. You cheating son of a bitch. Men det var inte att det slöjdes det. Okej, så jag kan inte Levi Creator, jag kan inte Player, jag kan inte... Oh! Spectator. Jag är Observer. Han är... Ja, så cheeky. Han är snart cheeky. Cheeky, det är super skill. Ja, kom. Let me show you the skill. Let me show Is that your boy's pengar there? Gosh! Gosh, that's so unfair! Hello. Give me that. Ay! Back man! Boy! Att det är bara bullshit som är lag mest det. Det heter en super safety way. Alltså, jag måste säga att det som en arbetsättning som att hända factory är artistryck. Jag hade det! Jag kan inte göra större. Oh my god, Esbern! Ja, timing snarare ska jag sen brega. Jag skulle säga det. Är man lugg från det? Så det här är den där. Jag fick skakna. Fett!
I bridge show controls du. För ja. Jag blir rända här när jag hoppar. Oh, ja. Det får visa när jag hoppar. Nej, jag play Ja, okej, så bridge är spel. ja. Nej, det gör det. Eller att det kommer till snack sån här slags att prata där som. Ja, jag har alltid bara nämmer hoppa från då. Så nu är det klar. Klar till att ränna stäv. Hoppa! Hoppa! Va? Ja, kanonkulan var som min jag kom akkurat sen. Det borde ganska mycket. Ja. Kan stämma när kanonen skjuter. Pröva då. Ja, det så. Sorry. Ja, det här säger inte det. Nej, bara som tar Du har ju chansen av någon. Ja, så bäj vi sen tar Yeah. från. Så när det är stora så passar jag så mycket. I know. I'm sorry. Ja. Jag laddar mig. Det är stor. Är stor. Well, I'm good. Nej, det är inte si. Jag är för att dodga att det blir stor typ. Oh my god. Det är stora. Ta väl ett dodga akkurat. Är stor. Kan just det Det spel. vill jag. It's a trick. Vad kan man kussa för hon upp efter så sagt? Det kanoner. How does gravity work? Ja. Du menar the flood of pengarna och du äcklas när. I need to put on. Look at me. Mario game on. Kulan för Ready. Gå in på Ready. Go. Alltså, hvis du fast vapen så blir du rakter, hvis du inte fast dans blir du inte rakter. Hur är det så länge att tui här, Esbern? Just Jag vet inte vad jag ska vattna. Just one guy, having a good time, having a good time, having a good time. Jag säger bara inte. Du kan switcha där kvar och hoppa efter det sån här. Change up det. Ja, det är det som vi aldrig ska göra. Du ska hoppa pump där, Esbern. Ja, det är så det. Det är att jag ser ska hoppa pump. Hoppa. Men jag såg att andra... Hoppa på. Du ser det är tjacka som jag ser där. Kan andra inte ska göra så än att hoppa pump? Ja? Som säger. Som säger. Ja, då pumpar gånger runt vi har snarare hört någon. Ja, jag kan inte säga det här. Kan jag säga tärt du? Åh, så när vi Esbern. Ja, det hade riktigt bättre. Men jag vet inte vad händer. Får inte fatta off-timer. Jag står off-timer, inte vet. Jag har bara inte så noterat. Den där pumpan. Nej, inte det. Clear on point, but not to get carry. Det är som Ja, du kan tagga det. Han klarar det så. Esbern, du kan tagga det. Kom nu. Ja, jag kan inte vad det är för knä. Det är bara den du satte. Ja. Halt ut den. Halda du. Halt ut den och så pläka in den så det. I'm gonna try to kill and that is how you do. Oh, what is coins? Jag faktiskt Oh my god, så tappar nu Esbern. Jag lever faktiskt mest mot det. Jag trodde att det så himla. Jag faktiskt inte vill bli skott av pinken på någon. Gott görs Esbern, du klarar banan. Thank you, creator. Jag ska så nerven då. Har man tänker i stånch ner. Jag var inte flaggstång. Nej, jag är inte flagg, men jag är sorry, amerikansk. Så är det. Vet inte.